Yate die behane nat ahiki yikanat woiki ate. Bilke dahitet neniki behane nat ahiki benan khashiki behilta wasneto bigakat. Tenek ejenan khashko biga tot sata nasjaiki bedilneko biga. Bekhanaiki nat ahaki bijen denil khash ado tsidi yaje atkhahalnaiki do nalsos ani behiltahanaiki bedilne. Dine bizar do belegana bizar nanil khashiki aslanan nelko biga. Dine bizar bohin tlaiki donan tlago bebahalnado. Ahyaha KTNN yiketten lahiki ado banantrado kwa www.ktnnonline.com. Hon det också alla snart en rätt kul bara hon det är det när det fish för när jag kan jag att det är så där det är native innovations där det går vägen kan det är jag nej kan jag och ta jag hade ju la ko kanske så jag är en när det är det när det är kan chiki då är det där det är när det nej det är då inte där det är tis nej det där det är där och där det är bara är då inte där det är det är då det är nat loss där det är och där det bara hade ju la ko är det jag kanske så jag kan jag för det nej kanske 사이버야키 이거 내 캐치가 체계가 진짜 되게 다 이거 인사고 이게 니 찾게 해야 되는데 이도